ready to race till på startplatsen. Motorerna varvas upp ordentligt. Här har vi en gröna lampa. Fem minuter sätter iväg. Det går klart ifrån sen. Från det fjärde spåret tillsammans med Lidin. Lidin kommer upp och kör kraftigt. Vi har en liten kring tre sidan kanalen. Och det är en liten kring tre sidan. Alexander Hansson kommer på insidan uppe på andra platsen där borta. Svensson försöker hålla emot. Lidin får ett jättekast och på kurvsen där borta. Svensson försöker hålla emot. Han har med tre stycken i bredd där borta. Det är fortfarande Lidin som går upp emot ledningen. Så kommer det Ingvar som är på andra platsen. Marcus Rackholt ner i platsen. Ledningen och Ingvar som på andra platsen. Ledin på 100 meter. Att det är tufft första handball där. Jag undrar hur mycket stryk tiden tog egentligen. Han var ganska högt upp på Johan. Ja, han var väldigt högt upp på skörelse. Det är verkligen snart. Ingvarsson.